och välkomna till en ny video. Nu ska vi köra New Super Mario Bros. Tror jag det heter. Jag måste verkligen kolla sånt ibland. De kunde ha gjort någonting, men nej. De ska bara... Va? E-kolon. Det är så vad riktig E-kolon ser ut. Kommer du ihåg när vi klarade det här spelet? Ja. Gud vad svårt det var. Mm. Och så att den sista var ganska stor. Inga spoilers. Inga spoilers i mig. Okej, förlåt. Men jag tror inte att vi kommer göra hela det här spelet om. Det beror på. Det beror på om man vill se mer eller inte. Och störarna. E-kolon eller? Ja! Typ kristall låter nice. Gummas. Man kan klämma fast typ och grejer. Ta den. Jag kunde dö. Vänta lite, kan man inte typ bara... Jo, det kan man säkert. Flytta. Du tar. Nej. Varför tror du det? För att du gick mot mig. Och ja. Nej. Man kanske behövde springa och hoppa när jag tänker efter. Så. Nej. Nej, men fan. Perfekt.
någonting nu? Det vi kommer få någonting. Vi kommer definitivt få... Hej! Jag hoppas det är en pia-blomma. Pia-kollon. Ja, fast sådana får man väl bara av tjuvar. Nej, jag tänker efter. Ja. Säljs det här som spoiling? Tilted tunnel. Jag tar den. Så behöver inte du ta den. Visa lite secrets medan man är här. Så varsågod. Tänk om Gumbas kunde få sådana. Jag vet inte, jag ska släppa det. Att jag verkligen hatar. Åh, oh, just det. Jag glömde att jag hade inte samma blomma som dig. Eller jag hade inte ekollon. Jag vet dock vad som finns. Orkar man visa alla? Vet jag. Inte hoppa, men bara för dem. Så. Bara för den så flyger jag den. Spelar ni om. Nej. Där. Eller inte. Där hade jag ingen annan. Jag kommer ihåg det. Ja, vi kunde ju använda den där. Just det, det är det jag måste göra.
Jag kommer i alla fall med här. Så det är bra. Klara bossen sen när avsnittet slut. Åh nej! Han har bytt ut flaggorna. Sicken ondska. Menar du den där med skalet? Som... Kolla hela tiden på Bowser. Eller jag kan. Mitten av Bowser. Men nu att vi klarar den här sen avsnittet slut? Ja. Ja, okej. Det är liksom en minibus. Den här är nog inte jättehemlig. För att vara helt ärlig. Nej. Jag har is! Ta den. Tappade den. Kom, så att du kan se var jag ska gå. Här är den. Bra. Jag vet att jag kan förstärka mig, jag vill inte. Pengarna dodgar mig. Dodge andra pengar. Vad är det för dodge-pengar? De dodgar det. Ja, jag ska bara gå in i denna hemligheten här. Jag vill hjälpa dig. Nej! Vänta! Eva, oj, oj! En svamp! Oj, oj! En svamp! Kom tillbaks! Nej! Jag gjorde ingenting heller. Här då. Nej! Nej! Jag går inte för dig. Jo, jag var framför mig. Det gick sant ut. Ja, men jag var framför mig. Ja. Fan, då var det. Aj, vad läskig jag
Det är inte bossen som är svår, typ det är mer banorna. Fast de är ju inte heller jättebra. Så, nu är det nu slut för avsnittet. Inte riktigt. Men nu är det slut. Hej då och tack för att ni kollade.